Hjärtligt välkomna och glad advent! Nu är vi samlade här i Upphultskapell. Vi ska fira familjegudstjänst tillsammans. Och vi har med oss Upphults minorkör. De sitter här. Välkomna! Kul att ni ska sjunga. Och sen har vi Upphults adventskör. Sitter där borta. Och ni ska också sjunga. Oftast ska ni sjunga ihop, tror jag. Det blir jättehärligt, tror jag. Och innan vi börjar, lite sådana praktiska grejer. Kollekten idag, den går till ACT, Svenska kyrkans internationella arbete. Det startar på julinsamlingen, alltså en insamlingsperiod som sträcker sig från idag och så in över julen. Och temat i år, det är flickors rättigheter i världen. Det händer många, på många ställen i världen, att flickor tvingas in i äktenskap eller utsätts för olika saker som absolut inte är okej. Och vi som kyrka och vi som kristna har en möjlighet att hjälpa, att bryta dåliga traditioner. Så skänk en slant och swish eller någonting sånt till kollekten idag. På onsdag så är det adventsandakt i Sätila kyrka klockan 6. Och då är det Johan, våra nya kantor, och Linnea, hans fru, som håller i musiken i den gudstjänsten. Det är vi jätteglada för. Roligt! Och sen nästa söndag så är det högmässa i Sätila klockan 10. Sänds på webben. I Hyssna är det också högmässa klockan 10. Och där tar man emot Hysnas nygamla diakon Annette. Och sen här i Upphult så är det gudstjänst klockan 18. Och efter den gudstjänsten här i Upphult så är det ett litet möte, eller kanske ett stort möte hoppas jag på, dit alla är välkomna som har tankar och funderingar om just Upphultskapell. Hur ska vi göra för att Upphultskapell ska bli en plats och vara en plats där vi kan samlas och träffas och ha det gott tillsammans med Jesus och med varandra på söndagar och i veckan? Så har du tankar om det, så kom och berätta och dela tankarna med andra efter gudstjänsten på söndag här i Upphult klockan 6. Det är det. Från den 1 december så kommer det också troligen att bli nya restriktioner igen för gudstjänster. Offentliga sammankomster, gudstjänster räknas som en sån. Det är inte riktigt färdigbeslutat än, vissa saker är fortfarande ute på remiss. Men det verkar nog luta åt att det blir så att om man är fler än 100 personer, då finns det två vägar att gå. Antingen har man vaccinpass eller så har man avstånd och vissa begränsningar på hur tätt man får sitta och hur många man får vara i ett sällskap. Och det finns inga centrala riktlinjer eller råd från kyrkan, utan varje kyrklig enhet, varje pastorat måste bestämma själv. Så klokt man kan. Så har det ofta varit under pandemin. Och nu har vi inte något skarpt förslag riktigt än att ta ställning till. Men jag och Johan, som ju präst i Hysna, vi tycker att vi har ingenting emot vaccinpass i olika sammanhang. Men just i gudstjänst så känner vi att behöva identifiera sig med körkort eller med ID-kort när man går i kyrkan. Och det finns väldigt många dåliga exempel på sånt genom historien. Så därför så tänker vi att vi vill nog välja den andra vägen. Att inte använda vaccinpass i våra gudstjänster, utan försöka att ha avstånd istället. På det viset. Men vi får återkomma när vi vet lite mer hur de nya reglerna ser ut. Så det är tanken. Men nu är vi ju här och vi kan ju knäppa våra händer och så ber vi för gudstjänst. Gud, tack för att vi får samlas i Upphultskapell, stora och små. Tack för alla som ska sjunga i våra körer och medverka på olika sätt. Du ser ju alla här i kyrkan. Hjälp oss och ta hand om oss, du som är här. I Jesu namn. Amen. Vi ska börja med att sjunga psalmen 103. 103. Bered en väg för Herren. Och texten, den kommer här på skärmen eller på väggen. Så om man inte hemskt gärna älskar att sluta i sandboken så kan man titta där. Thank you.
Tillsammans med vänskören också. Ja, men så härligt. Välkomna fram allihopa. Andesnamn. Amen. Låt oss tacka och be.
Käre Fader i himlen, vi tackar dig för syndernas förlåtelse genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Så ska vi få stå upp och sjunga på lovsalm. Idag är det psalm 21 som vi sjunger. Bonusord, vatten. Salmen 104.
Det är texten från Matteus evangeliets 21 kapitel, verserna 1-9. Och i slutet i den så sjunger folket en sång. Och när vi kommer fram till det så sjunger vi samma ord. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget, skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme, så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas: säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde så som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölen och la sina mantlar på dem och halsar. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade:
advent. Och så är ju alltid den här frågan, vad betyder då advent? Är det någon som vet vad advent betyder? Det betyder inte väntan som man skulle kunna tro, det betyder något annat. Vet du det här? Ja, ankomst! Guldstjärna i kanten till dig. Ankomst betyder ju advent. Ankomst, det betyder att någon ska komma. Men vem är det vi väntar på, någon som ska komma? Och det är inte tomsten. Vi kan vänta på honom också, men inte honom väntar på att ge Jesus, guldstjärna till dig också. Alltså nu, det är så bra här i jobbet. Du kan ju alla mina frågor. Jesus ska komma. Han är den stora kungen som vi firar. Och ett kungabarn firar vi snart. Om några veckor så firar vi att det här kungabarnet Jesus föddes en gång i Betlehem. Och jag vet inte om ni har någon gång träffat ett riktigt kungabarn. Har ni träffat något kungabarn någon gång här? Jag har träffat en prins en gång. Mm-hmm. Det var lite manligt, kan ni veta. Jag hade ett bröllop och då var han gäst på det bröllopet. Och så var jag på festen efteråt. Och vet ni vad? Vet ni vad han hade med sig? Jo, han hade med sig två stora killar här. Som var hans livvakter så inget hemskt skulle hända honom. Och hela kvällen och satt de i en stor svart bil utanför festlokalen där vi var. Och bilen var liksom vänd så att de fort skulle kunna köra direkt därifrån om någonting skulle hända. Så kan det vara prins. Att man har liksom massa folk runt omkring sig som får ta hand om henne och sköta henne. Så att, ja, men Jesus, den kung som vi firar, han hade inga livvakter. Och han hade ingen stor, tuff, svart bil heller. Det fanns ju inte det på den tiden. Och han vandrade på jul, men han hade inga jättetuffa grejer heller. Han hade inte massa fina kläder eller soldater eller någonting sånt. Han var ganska enkel och gick runt bland människor och pratade med folk och hjälpte till. Och de han oftast gick till och de som han tog fram riktigt mycket och liksom tog hand om, det var sådana som kanske ingen annan ville vara. Det är en sån kung som vi firar snart i jul. Och som vi väntar och håller på trixar och fixar hemma och mammor och pappor och alla vuxna. De sätter upp ljus i fönstren och stjärnor hit och dit och så. Och det är inte för att den där kungen kommer en gång som vi firar. Utan honom hade vi inte satt upp sådana här massa ljus och så. Men eftersom vi väntar på att fira honom, då sätter vi upp sånt. Nu är det så här att nu tänkte jag läsa en liten dikt för er. Och den går liksom till lite så här att jag har tagit bort ett ord i slutet som rimmar lite grann. Och så tänker jag att det får ni fylla i. Ja. Och då, som ett litet exempel då, så vi kommer in i själva grejen. Så tänker jag så här. Kyrkan, den är stor och varm. Jag har starka muskler i min. Ja, tack för det. Ja. Hur som helst, nu tar vi den riktiga dikten. I landet Palestina, det hände sig en gång att man väntade på en kung. Men väntan hade blivit lång. Gud har lovat i Bibelns bok att kungen som kommer, han är väldigt sjuk. Kungen, han är speciell, mäktig, stor och väldigt snäll. Och alla djuren lyssnade och sa, om den kungen kommer, ja men då ska allt bli bra. Mm. Men i hagen gick en stor och vacker häst. På mig ska kungen rida, sa jag, för jag är ju bäst. Så tittar han på åsnan med ett belåtet flin. Och åsnan började gråta med en sorgsen. Åsnan, han var ledsen och tyckte han var ful. Och att ingenting var roligt och att ingenting var kul. Då kom det en som log mot åsnan och sa, vad fint du är, kan du hjälpa mig i? Ja. Vem är du och vad vill du? Sa åsnan då. Jag är kung och jag vill rida, det kan jag la. Han var lite västkänd. Det där var inte kungen, sa hästen och rös. Jag vet minsann hur han ser ut, sa hästen och nös. En kung har rustning och bor i ett slott. Du klär dig minsann allt annat än slott. Jag är kung, sa Jesus, den bästa ni har fått. Fast jag inte har någon rustning eller bor i något. Så la han en mantel på åsnans rygg. Och Jesus satt upp och red iväg så.
in i den stora staden där en massa människor stod. De klappade i händerna och skrattade och... Då började några sjunga. Davids son Hosianna, välkommen till oss, du kan väl stanna. Nu kände sig åsnan både trygg och glad när han gick mellan alla där som stod där på en klart. För att få hylla Jesus som är vår kung, som älskar alla människor, både gammal och... För när Jesus blir kung i vårt hjärta var dag, då känner vi en glädje av ett annorlunda. Om detta handlar vår första advent, att vi väntar på en kung som Gud har. När den största kungen kommer, då behöver han inga soldater. Ingen krona, ingen mantel, inget jättefräsigt liv. Ibland så tror jag vi lurar oss och tänker att de som syns, de är kanske lite finare och bättre och viktigare än andra. Men det är inte sant. Jesus kommer för att träffa just dig och mig. Alldeles vanliga människor. Och de alldeles ovanliga människorna också förstås. Och det är honom vi ska fira. Han som gick till just dem som kanske ingen ville vara med. Och så vill han att vi liksom ska göra på samma sätt. Nu tänkte jag att vi kan knäppa våra händer och så ber vi. Tack Gud för att du bryr dig om alla lika mycket. Och Gud, tack för att du vill komma och vara med mig. Precis som du gjorde den där dagen i Jerusalem då du red in på åsnan, så vill du komma till mig här idag. Du kommer ju inte på någon åsna idag, men du är här i kyrkan fastän vi inte kan se dig. Hjälp oss nu och tro på dig och ta emot dig och lita på att du kan hjälpa oss. Gud, var nu med oss i advent och jul. Hjälp oss med allt det som vi är oroliga för. Så att vi förstår och ser att ja, men du är här med oss. Kom med din adventsfrid hit. Amen. Nu tänkte jag att vi skulle få stå upp och stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror dock på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så vi sitter ner igen och sen kommer vi få lyssna till två sånger nu. Först är det Dotter Sidon och sen så är det Hosianna i mitten. Thank you.
viktiga tillsammans allihopa. Psalm 736, ett litet barn av Davids hus. Thank you.
Herre, låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig god. Herre, vände sitt ansikte till dig och give dig. Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Nu ska våra körer få avsluta vår gudstjänst. Men vår gudstjänst är slut och vi får gå i frid och tjäna på ärmighet.